Behöver din utrustning repareras? Vi utför gratis felsökning. Vi hämtar och lämnar hemma hos dig, helt utan samtal eller resor. Vi skickar ett kostnadsförslag innan vi reparerar, och vi fortsätter bara om du godkänner det. Smidigt, transparent och professionellt. Länk i beskrivningen. För att börja, se till att du har alla nödvändiga verktyg till hands. Du kommer att behöva en skruvmejsel, en extern hårddisk för säkerhetskopieringen och en USB-enhet för installationsmediet. När du har dina verktyg, ta en stund att stänga datorn och koppla bort den från strömkällan. Börja med att öppna baksidan av Lenovo IdeaPad 510. Det finns flera skruvar som du måste ta bort. Se till att du har en liten behållare för att hålla skruvarna på plats. Använd skruvmejseln för att ta bort dessa skruvar. Var noga med att inte tappa den. När alla skruvar är borta, lyft försiktigt av baksidan av datorn. Inuti, kontrollera att det inte finns damm eller skräp. En ren dator fungerar bättre och har en längre livslängd. Om du ser mycket damm, använd en tryckluftspray för att rengöra fläktarna och komponenterna. Nu är det dags att säkerhetskopiera dina data. Anslut din externa hårddisk till datorn. Öppna den här datorn och dra och släpp de filer du vill säkerhetskopiera till den externa enheten. Kom ihåg att det är viktigt att ha en säkerhetskopia av dina viktiga filer. Om du tycker att detta verkar svårt, kom ihåg att vi erbjuder professionell diagnos utan förbindelser. Våra experter kan hjälpa dig att säkerhetskopiera dina data. När säkerhetskopieringen är klar kan vi gå vidare till installationen av operativsystemet. För detta behöver du en USB-enhet med installationsmedia för Windows eller Linux. Sätt in USB-enheten och starta om datorn. Gå in i BIOS genom att trycka på F2 eller del under uppstart. Se till att USB-enheten är inställd som första bootalternativ. Spara ändringarna och starta om. Datorn bör nu starta från USB-enheten. Följ installationsanvisningarna som visas på skärmen. Det kan ta lite tid, så ha tålamod. Under installationen kommer du att få möjlighet att partitionera din hårddisk. Om du är osäker på detta steg, rekommenderar vi att du kontaktar oss för hjälp. Vi erbjuder upphämtning och leverans hem till dig, så du slipper stressa över transporten. När installationen är klar, se till att installera alla drivrutiner och uppdateringar. Detta är avgörande för att din dator ska fungera smidigt. Slutligen, glöm inte att skapa en ny säkerhetskopiering efter installationen. Inga samtal, inga resor behövs, och vi ger offert innan reparation om du behöver hjälp med något av detta. Behöver din utrustning repareras? Vi utför gratis felsökning. Vi hämtar och lämnar hemma hos dig, helt utan samtal eller resor. Vi skickar ett kostnadsförslag innan vi reparerar, och vi fortsätter bara om du godkänner det. Smidigt, transparent och professionellt. Länk i beskrivningen.